Välkomna allesammans till julkalendern och Sosse-TV. God morgon, god middag, god kväll brukar vi ju säga hela tiden, Nisse. Och det gör vi även idag. Vi sitter där och funderar lite grann på hur vi skulle lägga upp det här. Och Nisse, han ville köra detta här själv egentligen och tala om några sanningens ord. Eller var det så du sa, Nisse? Ja, jag har alltid tyckt att jag var bäst, så att det är klart att jag skulle göra det. Tycker jag du får säga din mening här nu? Men jag vill presentera dig, det är ju Rolf som sitter här. Det tackar vi för. Vi har ett parti i riksdagen. Ett parti som sätter nationen först. Nationen, landet, är ideologin. Allt annat kan sättas på undantag och det partiet. Nej. Vad är det för parti? Har du inte talat om Sverigedemokraterna? Nej, ja, ja. Lager kan ändras för att anpassas till nationen. Människor kan utvisas om eller göras rättslösa för att nationen kräver det. Vem som helst kan bli osvensk. Det kan vara dig som de pekar ut som osvensk. Och du sätts på undantag. Även om du känner dig hur svensk som helst. Idag är det människor som inte är födda i Sverige som är osvenska. Imorgon kan något som du säger som anses osvenskt och inte kan anses stödja intressen. Som hotar svenska intressen och den svenska nationen och kan bestraffas för det. Det är långt ifrån FNs idé om mänskliga rättigheter. Och jag undrar om det partiet kommer att kräva att Sverige lämnar FN. Eller att de mänskliga rättigheterna avskaffas. Jag vet att det här är tunga ord som de flesta har svårt att svälja, men detta är sanningen. Så, och jag må tänk på Nisses ord. Och så syns vi imorgon. Samma tid, samma plats. Trevlig dag på er allesammans.